Tjenare på er! Nu ska vi titta på lite gammalt material igen. Så vi kör! Då går vi vidare i programmet till nästa punkt. Om det är någon som undrar vad jag gör nu, så håller jag på med underhållning. Vad sysslar ni med? Håller ni på att följa efter mig hela tiden? Får man aldrig vara i fred i sin egen lägenhet eller? Försvinn med er. Hjälp! Vad var det som hände? Tjena på er och välkomna hit. Idag ska vi ha ett jätteroligt program framför oss. Massa roliga grejer som händer. Så du bara hänga med. Hej och välkomna ska ni vara. Idag ska vi titta på ett roligt inslag som jag och Kjell gjorde för ett tag sedan. Man köper bara grejer jag behöver. Men du hade ju slösat det på andra grejer som är mycket mer. Så de tycker ju det att jag dricker inte va? Det är bra start. Du kör som en gubbkyp. Ja, det var allt jag hade att bjuda på den här gången. Men ni får ha det så bra ni bara kan. Och gå ut mycket i solen.